För 100 år sedan, 10 februari 1920, ägde en ceremonirum som blev känt under namnet Polens vigsel med havet. Och den är tänkt att vara tema för denna föreläsning. Jag tackar Polska institutet för inbjudan till denna föreläsningsserie och möjligheten att tala om ämnet som jag har intresserat mig för sedan länge. Uppfattningar om territorium och landskap i kultur och politik. Polens vigsel med havet utspelade sig i en liten ort, Putsk, vid Östersjökusten, nära Helhalvön. Och jag beskriver denna ceremoni lite närmare så småningom. På den tiden, vid början av året 1920, måste man se denna händelse framförallt som ett firande av en avslutad etapp och som en markering i en långdragen process av stabilisering av Polens gränser efter det första världskriget. Det var verkligen en omvälvande epok, tiden efter Versaillesfördraget, under det pågående inbördeskriget i Ryssland. Vi ska komma ihåg att Polen försvann från Europas karta år 1795. Efter det första världskrigets slut, under året 1918, började staten rekonstrueras, byggas på nytt. Under 1918 underskrevs en rad självständighetsförklaringar och därefter, utgående från principen om nationell självbestämmande, förklarade Versaillesfördraget Polen, Litauen, Ukraina, Vitryssland för självständiga stater. Vilket betyder att territorier som fram till år 1795 tillhörde det polsk-litauiska samväldet och som 1795 fördelades mellan Ryssland, Preussen och Österrike delades upp på nytt och denna gång mellan nya självständiga staterna. Det tecknades nya gränser, inte sällan i väpnad strid. Så Polens vigsel i havet arrangerades mitt i denna dramatiska epok. Enligt freden i Versailles villkor erhöll Polen en 140 lång kustremsa. En del av polska armén med general Josef Haller marscherade mot Östersjön och Pommern och tog i besittning denna provins utan större incidenter. I ceremonin som firades vid kusten 10 februari möttes soldater, lokalbefolkning och politiker anlända från huvudstaden. Huvudpersonerna var general Haller, inrikesministern Wojciechowski och företrädarna för det nya länet Pommers administration. De två platina ringarna som användes vid vigselceremoni skänktes till detta ändamål av företrädarna av borgarna i Gdańsk. Gdańsk var på den tiden förklarat som fristad. Efter en mässa som hölls vid kusten red generalen till häst ut i vattnet och kastade i vattnet en av de två ringarna. Den andra ringen bars av generalen livet ut till minne av denna händelse. Intressant är att ceremonin upprepades i senare tider. Efter det andra världskrigets slut 1945 och 1985. Dess betydelse sträckte sig långt utöver den första ritualens vackra, teatraliska och romantiska form. Man kan se denna händelse 10 februari 1920, Polens vigsel med havet, som en stark minnesplats. Och jag vill beskriva den just som sådan. Med minnesplats menar jag inte bara en konkret plats eller en ort där en minnesvärd händelse utspelar sig, utan snarare en mängd av betydelser som den starka och symbolade minnesbilden av händelsen och platsen kan aktivera och till och med ordna till en hel mental karta som i sin tur hjälper att strukturera kunskapen om verkligheten. Minnesplatser är som nötskal som rymmer en rik innebörd. De fungerar som kristallisationskärnor för kollektivt minne och kollektivt kunskap. På detta sätt användes begreppet minnesplatser
leder med Moir när det väl etablerades inom historiska vetenskapen av Pierre Noran, ledaren för det gigantiska historiska franska projektet med ambitionen att skriva om den franska historien. Så låt oss se vilka betydelser och vilka innebörder hade Polens vigsel med havet. Ceremonin var framförallt en ritual som på ett tydligt symboliskt sätt bekräftade Polens tillgång till havet. Ett oerhört viktigt element i denna säkrande av Polens gränser och territorier som pågick efter Versaillesfördraget. Ett villkor för utbyggnad av landets handelskapacitet, transportinfrastruktur och därmed för statens moderna utveckling. Det visade sig snart att trots Versaillesfördragets bestämmelser som stadgade att Polen ska ha fri tillgång till hamnen i Gdańsk stötte användningen av hamnen på olika svårigheter och var varken given eller säker. År 1921 påbörjades därför byggnaden av en ny hamn i Gdynia, vilket idag kallas ibland den riktiga vigseln med havet. Parallellt byggde man staden Gdynia och i fortsättningen hårt trafikerat järnvägsstambana nord-syd genom Polen. Det var en oerhört stor satsning av den nya staten, utan sin like i polsk modern historia. Bakom projektet och dess hela genomförande stod två personer, ministern och industriidkaren Eugeniusz Kwiatkowski och ingenjören Tadeusz Wenda. Denna statliga satsning som betydde en stor börda för samhället bemöttes dock av stor förståelse och brett stöd hos privata personer, föreningar, sponsorer inom näringslivet och lantbruk. Detta vittnar utan tvekan om en utbredd entusiasm och patriotism. Det var även, vill jag gärna påstå, ett bevis på en geografisk medvetenhet som i sin tur var ett resultat av en lång och öppen diskussion om territoriella former av den polska staten som skulle återuppbyggas. En diskussion som pågick sedan ett tag. Det fanns två geografiska skolor som i första årtionden av 1900-talet diskuterade så kallade karaktärer av de regioner som tidigare ingick i den historiska polsk-litauiska staten och eventuellt skulle ingå i den polska staten. Bägge grupper använde sig av geografiska argument som visade koppling till politiken i den mån som politiken handlar om optimala villkor för samhällets och statens utveckling. Förgrundsgestalter här och upphovsmän för stora kartografiska projekt var Vaclav Naukowski och Eugeniusz Römer. Det kartografiska projekt som förbereddes i deras regi tjänade som underlag vid diskussioner under fredskonferensen i Paris bland annat. Vaclav Naukowski, som förespråkade så kallade övergångskaraktär av polska länder i centrum, stod här geografiskt sett den polska slätten i centrala Polen. Man underströk att amorfisk karaktär av geografiska formationer, avsaknad av naturella villkor för gränsdragningar och därför utsatthet för krig i grunden öst-västligt karaktär av landets historisk-geografiska profil, som påverkade bland annat transportvägar och ekonomisk utveckling. Landet var betraktat som transferland mellan väst och öst. Man påpekade även den tilltagande ekonomiska eftersattheten av landets östra regioner. Den andra geografiska skolan, företrädd av Eugeniusz Römer, utvecklade en motsatt koncept som byggdes bland annat utifrån geologisk forskning och kunskapen om geologiska formationer, därmed också om naturella tillgångar. Och utifrån flodnätets täthet och flodernas riktning. Man hävdade en syd-nordlig profil av polska länder och lyfte vikten av tillträde till Östersjön.
mera framtidsorienterad och optimistiskt tecknade den försiktigt ett scenario för landets ekonomiska utveckling. Dessa grundtankar utvecklades i komplexa system med variabler rörande jord, mån, växtligheten, demografin, den historiska utvecklingen etc. Römer som sagt var upphovsmannen och ledaren till en mycket betydande kartografiska projekt, bland annat den stora Polens geografisk-statistiska atlas. Som expert var han medlem av den polska delegationen under fredskonferensen i Paris, och det är hans kartor som i slutändan bidrog till Versailles-föredragets bestämmelser beträffande Polens framtida territorium. Den formade onekligen även polackernas bild och kunskapen om landets territorium. Inledningen till atlasen nämner Römer som stor förebild Stanisław Staszic. En upplysningsman vars liv omfattande både den sista epoken av polsk-litauiska samväldet, så kallade adelsrepubliken, och de första årtionden av den så kallade delningarnas epok när Polen försvann från Europas karta. Staszic var naturvetenskapsman, politiker, industriidkare, men framförallt geograf och geolog. Egentligen en gigant i sina talrika företaganden. Han var den första som kartlade Karpaternas och stora delar av Centraleuropas geologi. Karpaternas geognosi, Ziemiorództwo Karpatów, var en geologisk och geognosisk verk på nära på 600 sidor. I mycket ett resultat av hans forskning i fält. I detta verk beskriver han också den lokala befolkningen, dess språk och säder, växtligheten, djurriket etc. Det var Staszic som först formulerade konceptet om landets sydöstra profil grundat i tankar om geologiska formationers utveckling. Innan den polsk-litauiska statens delning förespråkade han varm en politik som säkrar Polens tillgång till Östersjön. Efter delningarna, när det inte längre fanns någon självständig stat, utvecklade han en vision av en stor region mellan Östersjön och Svarta havet, med Karpaterna som centrum, bebott av slaviska stammar som polackerna är del av. Politiskt sett var det en av de första uttryck av slavofilism som skulle gynna polackernas politiska ställning inom ryska imperiet. Staszics vision av den stora regionen, utvecklat av senare geografer tillsammans med de nyare historiska forskningen kring den Jagiellonska unionen och om prägel som Jagiellonska dynastin satte på hela östra Centraleuropa, inspirerade i viss mån polsk utrikespolitik under mellankrigstiden. Det var en idé kallat intermarium som gick ut på att försöka bygga upp alliansband med länder i denna region, mellan Östersjön och Svarta havet. Hur som helst, denne vetenskapsman och politiker var en av de mest betydande röster som högt förordade landets tillträde till Östersjön i sista skedet av den gamla polsk-litauiska staten, adelsrepubliken, och vars arv fördes vidare fram till 1900-talet. Man kan även säga att de två geografiska skolorna från 1900-talets början återspeglar i viss mån två politiska grundattityder gentemot Östersjön som utvecklades i ännu äldre tider, under de jagiellonska tiderna och under adelsrepubliken. Under den jagiellonska ätens härskande fram till 1572, en epok som var dominerad av den ofantligt stora dubbelstatens problem i öst, var adeln mindre intresserad i jagiellonernas planer om att skapa sig dominans över Östersjön. Men detta förändrades under
senare under Vasaätens regerande. Och motsatta tendenser blev ännu tydligare i politik av Jan Sobieski, en konung som kämpar med Turkiet i syd och driver på utvecklingen av handeln via Östersjön i nord. För att återkomma till ceremonin från 1920. På ett sätt hyllar man genom den romantiska ritualen även återkoppling till den gamla polsk-litauiska staten, adelsrepubliken. Inspirationen från ceremonin var en venetiansk ritual, Festa della Senza eller Festa dell'Ascensione, känd även under benämning Venedigs vigsel till havet. Då varje år på Kristi himmelfärdsdag åkte dogen ut på havet och kastade en ring in i vattnet som tecken för Venedigs härskande över havet. Republiken Venedig var i polsk-litauiska adelsrepubliken betraktat som en föredöme och en stat med många gemensamma drag. Under romantiken på 1800-talet reflekterade man om parallelismer mellan Venedigs och polsk-litauiska statens fall. År 1797 respektive 1795. Vilken roll spelade denna ceremoni år 1920? Det var en fantasieggande ritual som åberopade gamla allegoriska föreställningar om staten som stor människa som kan ingå vänskap, kan duellera, kan ingå äktenskap. På det allegoriska förhärligande sättet talar man i romantiken om den polsk-litauiska unionen som staternas äktenskap. På samma sätt var Polens vigsel med havet både en markör för en konkret politisk geografisk vision som höll på att realiseras i den nya andra republiken 1918-20 och för återkopplingen till den gamla republikens tradition som lyftes fram genom den venetianska anspelningen. En stark minnesplats som på symboliskt sätt binder samman avlägsen historia och osäker framtid genom att förflytta båda i en mytisk tid. Den mytiska innebörden var en viktig ingrediens i denna ceremoni. Som avslutning vill jag visa en mindre känd tolkning av denna händelse som uppmärksammar just det mytologiska elementet och den estetiska dimensionen av vigselceremonin med havet, utan ens lägga märke till det politiska och geografiska. Detta är projekt av glasfönster av en kvinnlig konstnär Małgorzata Łada-Maciągowa, förberett år 1934. Under den smala, strama linjen format av en led av soldater breder sig havet djupt, full av energi, sensualitet och känslor. Tack för uppmärksamheten.